Då är vi igång. Det är Dennis Bergström som kör på hemmabana som har tagit ledningen för Hans Pettersson och Björn Rudberg. Dennis har ryckt ifrån lite. Det är lite tajtare där mellan Hans och Björn. Och nu är det en bra spridning när de vill på tredje rakan. Se om någon som får en extra energi som kan göra något. Hans närmar sig Dennis. Men de är i sista kurvan. Det är inte bra. Hans måste ha en sträcker fart ut. Dennis. Han närmar sig, men det räcker hela vägen till Dennis. Vi har Dennis, Hans och Björn.